Hej och välkommen tillbaka det här är Nika och Griam. Jag ska gå igenom 2.4 alltså förenkling av uttryck. Som jag har sagt innan, jag hade genomgång innan. Det är inte så mycket vi kan göra med uttryck, det är bara det att vi kan förenkla den om det finns värde som jag ska gå igenom senare. Om det finns värde så kan vi kan hitta värde på trycket. men annars vi kan inte lösa uttrycket. Hoppas att jag har sagt det många gånger nu. Så därför är det många som har problem med det. Vi okay. ska titta på ett exempel här. Vi skulle förenkla uttryck här. Så har vi 2A multiplicerat med A minus B i parentes. är med B multiplicerat med 2A plus B i parentes plus a multiplicerat med a plus 3b i parentes vi ska, Som vi har sagt innan, vi tar det här första här och vi multiplicerar in. Så vi har 2a multiplicerar med a så subtra med 2a multiplicerar med b. Och sen vi har den här, alltså minus b. Vi multiplicerar in också, så minus b multiplicerar med 2a och sen vi har minus b multiplicerat med b. Addera med Vi har plus före så vi behöver inte bry oss mycket. Vi kan tänka bara på a. Så är det a multiplicerat med a. Addera med a multiplicerat med 3b. Och då kan vi förenkla nu så vi har 2a och 722. Subtra med 2ab Subtra med 2ab som ni ser där nu. Okay. Sen så tar jag med B upphöjt till 2. E, och därmed A upphöjt till 2. Och 3A B. Kan vi förenkla någonting? Jo, den och den blir 3A upphöjt till 2. Och sen vi har den och den och den. Vad blir det då? Negativ 4 och 3 så har vi negativ AB. Sen vi har bara negativ b upphöjt till 2. Okay, nästa. Då har vi den här 10x är med x plus 6 multiplicerat i parentes multiplicerat med 2. Och sen subtrahera med 4 multiplicerat med 3 subtraherar med 2x i parentes. Så eh, 10x det kan vi inte göra så mycket. Tx x Men 2 där då måste vi multiplicera in till båda. Så har vi addera ja, med 2 x. Addera med 6 multiplicerat med 2 eller 2 multiplicerat med 6 är 12. Sen den här nu negativ 4 till båda så har vi negativ 4 multiplicerat med 3 är negativ 12. Och sen negativ 4 multiplicerat med negativ 2x är negativ 8x. Så om du tittar här nu har vi 10, där med Så 3 med 8 så har vi 4x. Och sen den här är 0, så svaret är bara 4x. Ah, nu ser jag att jag har gjort fel där negativ negativ är ju positiv där. så har du du har ju 20x istället. Det här är noll fortfarande. Okay, nästa. Här är det, förenkla uttrycket. Det här är ju som jag säger nu, bestäm sedan uttryckets värde när x är lika med negativt 3 och y är lika med 2 tredjedelar. Eh, om du sätter in värde här förmodligen du kommer att få rätt också men det blir jätteböket. Jättesvårt att göra det. Så det första är att du måste förenkla först. Så Om vi skulle multiplicera in den så har vi 1 är med x upphöjt till 2 Är med xy subtraherat med xy genom och vi har 7 är med där är den, så har vi xy och sen har vi negativ i upphöjt till 2. Kom ihåg att a b är lika med b a multiplicerar med i. A multiplicerar med B eller lika med B multiplicerar med A. Där vi bevisat innan den heter kommutativa lagen. Addera okay. med i upphöjt till 2. Så, så ser du här nu Ett adderar med X upphöjt till 2. Den här är 0. Det är bara ett adderar med X upphöjt till 2 som är kvar. Och sen här den är det bara den som är kvar. 7 adderar med X. I. Så har du 1 adderat med negativ 3 i parentes uppskjuten till 2. Därför det finns negativt, negativt ingår inte utanför parentes. Så har vi 7 adderat med X är negativt 3 och sen i är 2 tredjedelar. Så har vi 1 adderat 9 genom 7 Subtrahera med, vi säger det. Så vi har 7, och eller, vi har positiv där, vi har negativ där, så blir det negativ. Och den här blir 1, så, så har vi negativ 2. Så har vi 10 genom 5 Det svaret är 2. Mm. Nästa då. Vi tar den här, så har vi x multiplicerat med.

5 x upphöjt till 2 subtraherar med 4 x Det var det. Äh, ja Det är mycket att göra i den här förenkling av uttryck. Så om du äh, känner dig redo går du till sidan 75 och sen och 76 och gör då 24.01 till 24.17. Okay. Vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. 对的。Hey,